Hej och välkomna till ännu en vlogg på kanalen. Jag sitter bara och äter frukost. Kollar på YouTube som vanligt. Tanken idag är städning av lägenheten. För vi har satt städdag på lördagar. Jag ska också innan det sminka mig och spela in slutet och resultatet på hur det blev när jag färgade håret. Jag är jättetrött. Så, nu har jag spelat in det här avslutet på min hårfärgning. Vad gör du? Du kommer inte upp där, Siri. Alltså, man kan inte vara 13 katter och jag är först och kan. Färg i alla fall. Alltså, jag vill veta om mitt hår ser ut här bak. För jag har inte sett det än. Alltså, det som står på schemat idag, det är ju att städa. Men det är en sak jag vill göra på Simset först. Så jag tänker att jag ska göra det innan, alltså klockan är bara 11, så jag har hela dagen på mig till att städa. Och det brukar gå väldigt snabbt, så jag tror att det är lugnt. Jag har spelat lite Sims nu, ätit lunch. Ska börja städa. Alltså, hur ligger du, Selma? Alltså, kolla bakbenen. Your words come out so soothing that I forget that this thing is confusing. Having such a blast, but don't ask where my head is at. Cause I'm cruising through the rush of us. I don't care about love, just need your touch. Want you to be my vice. Got that good, yeah, but I'm running like I'm lost in the woods, yeah. I don't really care, cause I just like it here. Me and you can't get enough, no, you know, acted, but I know this is a bluff, though. Having such a blast, but don't ask where my head is at. Cause I'm cruising through the rush of us. I don't care about love, just need your touch. Want you to be my vice, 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 vice. I'm all about your vibe, vibe, vibe. Want you to be my vice, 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 vice. Alltså min frisyr. Fin. Klockan är 3 nu. Jag tar en liten paus i städandet. Jag har sovrummet kvar. Och typ halva toaletten. Sebbe körde också precis. Han ska sova hos sin pappa i natt. För att han ska jobba imorgon. Det är en bit att köra, så ja. Han sover där. Så skönt att ha det nystädat. Alltså grönsåpa luktar så gott. Jag tänkte också nu typ titta lite på saker som vi i framtiden ska köpa. Alltså vi ska fixa på balkongen sen, det är lite tidigt att göra det nu. Så vi behöver lite grejer till det. Titta lite på det, se så hur mycket allting kommer att kosta och så här. Jag har gjort middag nu i alla fall, lite pommes, falafel och grönsaker. Och sen ska jag ha sås på. Jag tog en liten pad och bara tog bort lite av mitt smink. Lite slarvigt. För, alltså, ögonskuggsprimer jag har nu, den suger röv. Den från Anastasia Beverly Hills, den är jättedålig.
alltså ögonskuggan, jag kan ha på den typ 2 minuter och sen ser det för jävligt ut. Så den är verkligen jättedålig. Ja, jag orkar inte göra hela huvudvårdsrutinen nu, alltså klockan är bara 5. Men jag känner att jag har en liten dipp nu. Jag blir väldigt trött. Jag försöker lista ut vad jag ska göra med hallen också. Alltså jag har typ tänkt att vi ska köpa en till sån här skohylla. För att den vi har nu, det är inte en sådan. Helvete vad dyr den var. Jag trodde inte den kostade så mycket. 269 kronor för det skitet. Den är inte jättestabil. Men jag vet inte om vi ska köpa en till sån. Och ställa ovanpå. Så vet jag inte om jag vill ha så mycket. Om jag vill ha så mycket skor framme. Alltså runt kattlådan i hallen så skulle jag vilja typ. Åh nej. Jag har inte tagit bort ögonbrynen, smart och pilla i dem. Nej, men där tänker jag att jag vill typ bygga någonting runt den så att man inte ser den. Men så att katterna ändå kan liksom gå in där. Som en liten bänk, kanske. Jag får inte bort limmet från deras ögonfransarna. Sen någon dag så vill jag åka till någon second hand här i Helsingborg. Och se vad det finns där. Jag vill ju ha någon form av typ byrå, liten byrå inne i badrummet framför toalettstolen. Så det är här jag skulle vilja bygga liksom någon skänk ut så här som liksom går, oj förlåt Selma, som går lika långt ut som garderoben här och som vi täcker fram till hit. Så jag tänker typ något hyllplan eller något sånt här som går så och sen ner. Är den så kul Selma? Så jag ska mäta och se om jag kan hitta någonting som man kan göra det här av. God morgon. Vad är det för dag idag ens? Är det söndag? Ja det är det. Jag har sovit jättedåligt i natt. Alltså jag klarar inte av att sova själv. Jag har vaknat flera gånger av att jag har haft mardrömmar och sånt. Och typ inte kunnat somna om. Alltså ibland så har jag ganska milda mardrömmar som, ja men alltså det är jobbigt typ och jag vaknar och det är jobbigt en liten stund. Men ibland så har jag, hej. Ibland så har jag riktigt jobbiga mardrömmar, alltså där jag, alltså jag är livrädd. Alltså verkligen livrädd. Och kan inte somna om på flera timmar. Så ja, det har varit en liten jobbig natt. Tycker inte om att sova själv. Även fast när jag ligger här i sängen i vanliga fall med Sebbe och han ligger och snarkar. Och jag typ får hörselskador. Och tänker bara, åh fan vad skönt hade varit att sova utan detta. Så när det väl händer så saknar jag att det är någon som ligger bredvid mig och snarkar. Nu ser man framme här för nu har jag öppnat mina linser. Och linsvätska är typ det bästa hon vet. Så idag är tanken att jag ska åka till Trelleborg. Ska åka hem till Hebbe och Rogge och äta middag där. Så behöver jag inte sitta här ensam hela dagen. För Sebbe skulle inte komma hem förrän vi typ 7-8. För han slutar inte förrän 5. Och sen skulle han göra något skolarbete. Innan han körde hem. Typ ögonkräm i ögat. Och alltså mina ögon är så känsliga. Jag valde faktiskt ut en ögonskuggspalett redan igår. Som jag skulle... Alltså jag måste bara säga det här. Förr har det bara varit Selma som har så här jagat solen. Alltså när den lyser in och ibland om har mobilen så reflekteras det ju så här ljus. Och typ på tvn och sånt här. Så alltså Selma blir helt galen. Det är som när hon ser den här laserpekaren. Idag började Siri med det också. Så hon har sprungit runt här. Och så fort hon har sett solen på en väg så har hon liksom gått runt så här. Och
skrikit som fan och bara varit helt galen. Liksom till och med Selma har suttit och tittat på henne och bara, vad fan sysslar du med? Nej, men jag valde faktiskt ut en ögonskyddsbiljett redan igår, för jag är så taggad, för jag vill börja använda alla paletter som jag har. För så som det har sett ut nu de senaste 2 åren, alltså jag har ju typ aldrig sminkat mig. Jag använder inte mina grejer, så jag vill verkligen göra det. Så de senaste dagarna så har jag så här bytt palett varje dag. Som igår så hade jag ju den här rosa paletten från Colourpop. Idag så ska jag använda den här. Från Juvia's Place. Alltså denna paletten är så fin. Alltså förpackningen är skitfin. Men inuti så är den jättefin också. Så här. Och jag har gjort jättefina sminkningar med denna. Så jag är väldigt taggad. För idag så känner jag inte på något jättefärgglatt. Jag vill ha någonting lite mer nedtonat idag. Och jag fortsätter använda denna jävla skitprimer. Fast att den suger. Alltså detta är en mini som jag har. Och sen vet jag inte varför. Men jag bara, nej men jag köper en stor. För jag behövde en ögonskuggsprimer. Och istället för att köpa en som är bra. Som jag vet är bra. Och som jag vet att många gillar. Köpte den här skiten. Nu får jag ju använda upp den. Men den är verkligen jättedålig. Alltså det är ingen skillnad på att använda denna primer eller att använda en concealer. Alltså absolut ingenting. Om ni har en concealer, använd den istället, för det funkar bättre än den här primern. Det som gör att en ögonskuggsprimer liksom har bra hållbarhet eller får skuggan att hålla längre på ögonlocket, det är att de är lite vaxiga. För att det typ tar bort oljorna från ögonlocket eller håller dem borta från ögonskuggan, och den här ögonskuggsprimer gör inte det. Tycker jag i alla fall. Jag vet att det är väldigt många som tycker den är bra, men jag tycker verkligen att den suger. Och jag ångrar verkligen mitt köp. För när jag köpte den, jag hade ju bara provat, alltså då testen som jag hade fått, och då hade jag bara använt den till när jag gjorde mina Instagram sminkningar. Liksom jag sminkade mig och tog en bild och sen tvättade jag av det. Så då märkte jag liksom inte att den var så pass dålig som den var. Men nu när jag liksom så har använt den varje dag, så märker jag det, att jag har ögonskuggan på mig typ i 2 minuter. Och sen när de 2 minuterna har gått, så har redan min ögonskugga börjat flytta sig och lägga sig väck och skit. Jag ska köpa biljett till tåget. Alltså det är så fucking dyrt att åka tåg. Det är helt sjukt. Jag hoppas i alla fall att jag hittar till rätt tåg idag, för jag går väl vilse på Helsingborg C, ska jag säga. Så, jag har fixat färdigt mig. Jag försökte locka håret här framme, men det blev inte så snyggt. Jag vet inte riktigt när jag behövde gå. Mitt tåg går 12.34. Och klockan är nu 11.11. Kyt liten flicka. Hon är så fin. Jag funderar lite på att jag ska spela in en video till min sminkkanal. Men jag vet inte. Jag har ju faktiskt ingenting att göra. Men jag tror kanske att jag spelar in en sån video. Jag glömde att filma. Men det jag har gjort är att jag åkte till Trelleborg. Jag åt våfflor och jag åkte hem. Jag vill ändå bara avsluta vloggen. Tack för att ni kollar på vloggen. Glöm inte att prenumerera. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.